säcker. Vilken är det som Linda vill ha då? Den som är uppdraget. Jo, det är lite extra. Okej, är ni på grejen? Ja, vi tar. Faller gaten. Den får du ta med dig också. Den får faktiskt få med. Okej, vi tänkte göra på skolan. Men då får ni som jag ser den. Jag har sett slutet. Sluta slutet. Okej. Pusher. Så är det bara bra. Håller med? Nej, vad ska vi? No mercy. Ringer Tompa alla hem. Shhh. Är välkomna. Tack. Thank you.
Oh, jävlar.